Shalom, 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 بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Shalom, Guds församling, Guds frid till er. ንጎ ስለዝሓልፍ ዘሎ ዝ ፕሮግራም ከመይ ሓዲርኩም Eftersom det här är på morgonen, hur har ni sovit? እዚ ንጎ ናይ መዓልቲ ንካፈሎ ቃል እዩ Och det här är dagliga ordet som vi delar. ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ዝብል እዩ Och det är det bästa ordet för den bästa dagen. ብመጽሓፍ ድማ ኩሉ ግዜ ወርሒ ነውጾ ኢና Och vi tar ut det genom den här boken varje månad. ስለዚ ካብዛ መጽሓፍ ይኸካፍለኩም Så jag kommer dela från den här boken. እዛ መጽሓፍ ኣብ ኢድኩም ዲኣተወት በዚ ታሕቲ ዘሎ ኣድራሻና ኮንታክት ጌርኩም ንዓኹም ንዕርኽትኩም ንመሓዙትኩም ኣዝዙልና ሓቲምና ክንሰደልኩም ኢና Och ni som inte har fått tag på den här boken, skicka till oss med den information som finns här nere, så kommer vi kunna skicka den till er så att ni kan dela till er, era vänner och er familj. ኣብ ውሽጢ ሃገር ዘለኹም ካብ ውሽጢ ሃገር ወፃኢ ዘለኹም ክንሰደልኩም ኢና Ni som befinner er i landet och även utanför landet, vi kommer kunna skicka den till er. ኩሉ ብናጽ እዩ Allt är fritt. ግን እዛ መጽሓፍ እዚኣ ንግዚኡ ብትግርኛ ጥራሕ አይደላ Men den här boken är endast i tillfället på tigrinja. እቶም ስፔስካ ጥራሕ ትዛረቡ ንግዚኡ ብዩቱብ ተኸታተልዎ Och ni som kan endast svenska, ni får ta del av den YouTube-kanalen tillfällig. እዛ መጽሓፍ ብስፔንስካ ምስ ገበርናዮ ከዓ ብኽልቲኡ ትከታተሉና Och när vi har översatt den här boken på svenska så kommer ni kunna ta del av båda. ስለዚ ሎሚ ሻድሻይ መዓልቲ ኢና በፂሕና ዘለና Så idag är den 6:e dagen. ከም ለባማት ጊዜ ዓዲግና ንማላለስ ይልውና ኢሎም እዩ Och det är att förvalta din tid i vishet. ሪኢኹም ጊዜ ለባም ሰብ ይደሊ እዩ Tiden vill ha visa personer. ጊዜ ጥበበኛ ሰብ ይደሊ እዩ Tiden vill ha visa personer. ኣብ ህይወት እቲ ዝኸበረ ኣምላኽ ዝሃበና ጊፍት ጊዜ እዩ I livet, det värdefullaste gåvorna som Gud har gett oss, det är tiden. ኩሉ ሰብ 24 ሰዓት ኣለዎ እዩ Alla människor har 24 timmar på en dygn. ግን ኩሉ ሰብ ኣብ 24 ሰዓት ጽቡቕ ይጥቀም ማለት ኣይኮነን Men det betyder inte att alla människor använder sina 24 timmar på ett bra sätt. መጽሓፍ ቅዱስ ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 5 I Efesierbrevet kapitel 5 ከምዚ ይብል እምበኣርሲ ቅንያቱ ኩፍኢ እሞ ጊዜ ዓዲግኩም ከም ለባማት እምበር ከም ዓያሹ ዘይኮነ ከመይ ብጥንቃቐ ከም እትመላለሱ ተመልከቱ så i vers 15-16 står det: Se alltså noga till hur ni lever. Allt att ni inte lever som ovisa människor utan som visa. Ta väl vara på varje tillfälle, ty dagarna är onda. ሪኹም ጊዜ ለባም ተጠቃሚ እንተረኺቡ ክቡር ውፅኢት የምጽዩ Ser ni, om tiden får tag på en vis person, den kommer kunna producera värdefulla saker. ጊዜ ጥበበኛ ዋና እንተረኺቡ ጽቡቕ ሪዛልት ናይ ህይወት የምጽዩ Om tiden finner en väldigt värdefull person, den kommer kunna producera värdefulla saker. ሪኹም ገለገለ ኣብ ጊዜኦም ድራጊስት ይኾኑ Vissa personer i sin tid, de blir drogberoende. ገለገለ ኣብ ጊዜኦም ኣብ ሕማቕ ስራሕ ይዋፈሩ Vissa personer använder sin tid på fel platser. ገለገለ ኣብ ጊዜኦም ድኻታት ይኾኑ Vissa personer lever fattiga i sin tid. ገለገለ ግን ኣብ ጊዜኦም ውፅኢታውያን ይኾኑ Men vissa personer blir fruktsamma i sin tid. ገለገለ ግን ኣብ ጊዜኦም ፍርያማ ይኾኑ Och vissa blir väldigt som förvaltar sin tid på bra sätt. እቲ ፍልሊ ኣብቲ ጊዜ ይኮነን Skillnaden är inte i tiden. እቲ ፍልሊ ኣብቶም ሰባት እዩ Det skillnaden är i människorna. ምክንያቱ እቲ ጊዜ ሓደ እዩ Och det är för att tiden är samma. ነቲ ጊዜ ዘመሓድርዎ ሰባት ግን ሓደ ይኮኑ Men de som förvaltar tiden är inte samma personer. ጊዜ ካብ ኣምላኽ ኢኻ ትቕበሎ Tiden får du tag från Gud. ግን ንስኻ ኢኻ ተመሓድሮ Men det är du som förvaltar det. ስለዚ ንጊዜኻ ከመይ ተመሓድሮ Så hur du förvaltar din tid, ብኡ እዩ ዝውሰን ኣብ ጊዜኻ እንታይ ውፅኢት ከም ተምፅእ det är så du kan testa vad för resultat du kommer få. ስለዚ ብጊዜኦም ትጫወቱ እንትኾንኩም Så om ni leker med er tid, ብመጻኢኹምን ብህይወትኩምን ትጫወቱ ኣለኹ det är er framtid och era liv ni skojar med. ጊዜ እንተተጠቂምኩምሉ Om ni använder tiden bra, ሕልምኹም ራእይኹም ከም ዝኸውን ክትገብሮ ትኽእሉ ኢኹም då kommer ni kunna fullborda er vision och dröm ni har. ራእይ ኣለኩም Har ni vision? ዕላማ ኣለኩም Har ni plan? ሚሽን ኣለኩም Har ni dröm? እዞም ሰለስተ ነገራት De här 3 sakerna, ኣብ ጊዜኹም ኢኹም ትፍጽምዎ det är er tid ni kan fullborda dem. ራእይ ኣለኒ ኢልኩም Om ni ser jag har vision, ንታይምኩም ብግቡእ ማኔጅ ዘይትገብርዎ እንትኾንኩም men ni förvaltar inte er tid på bra sätt, ከሲርኩም då har ni gått förlust. ንራእይኹም ኣይትበጽሕዎን ኢኹም Ni kommer inte kunna komma till er vision. ንዕላማኹም ኣይትበጽሕዎን ኢኹም Ni kommer inte kunna uppnå er dröm.
ህይወት ሓንቲ ጊዜ Livet är bara en gång. Så ilkom normal nabra itinbolu. Låt inte er bara leva en vanligt liv. Don't live for nothing. Lev inte för ingenting. ንዕላማ ንበሩ Lev för en vision. ብራእይ ንበሩ Lev i dröm. ኣምላኽ ዝኾነ ስፔሻል ነገር ኣብ ውሽጥኹም ኣቐሚጡዎ Gud har lagt något speciellt i dig. ንዑ ዲስካቨር ጌርኩም ረኸብዎ Forska fram det och lev för det. ንዕኡ ከዓ ጊዜኹም ኢንቨስት ግበሩ Och lägg din tid i det också. እቲ ድበለፀ ኣብ ጊዜኦም ለባማት ዝበሃሉ De som kallas visa i sin tid. መን እዮም እንተኢልኩምኒ Om ni frågar mig vilka är ኣብ de? ጊዜኦም ፍቓድ ኣምላኽ ዝፈልጡ ሰባት Det är de som vet Guds vision i deras tid. መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ይብል ኣብ ኤፌሶን 5:17 I Efesierbrevet kapitel 5:17. ምእንቲ እዚ እቲ ፍቓድ ጎይታ እንታይ ምዃኑ ኣስተውዕሉ እምበር ዓያሹ ኣይትኹኑ Och det därför står det, var därför inte oförståndiga utan förstå vad som är Herrens vilja. ሪኢኹም ኣብ ጊዜኹም ናይ ኣምላኽ ፍቓድ ንኽትፈልጡ ጊዜ ዓዲኩም ንኣምላኽ ደይትብዎ እንድሕር ኮንኩም ዓያሽ ኢኹም Så i er tid, om ni inte ger och är förståndiga för Herrens vilja, då är ni dåraktiga. ንመጽሓፍ ቅዱስ ዝኾን ጊዜ ንቸርች ዝኾን ጊዜ ደይብልኩም እንድሕር ኮይኑ ዓያሽ ኢኹም Om ni inte har tid för Guds ord eller till församlingen, då är ni dårar. ምክንያቱ ነቲ ዝበለፀ ፍልጠት ንዑ ዝኾን ጊዜ ይብልኩምን För ni har inte för det bästa som kan förvalta er tid för det. እሲ ንጸሎት ጊዜ ደይብልኩም ሰባት እንድሕር ኮንኩም ዓያሽ ኢኹም Om ni inte har tid för bönen, då betyder det att ni tänker dåraktigt. ክንጽሊ ኮለና När vi ber, መጽሓፍ ቅዱስ ክንመሃር ኮለና när vi lär oss Guds ord, ቤት ኣምላኽ ክንጎይ ኮለና när vi springer till Guds församling, ጊዜና ነጥፎ ይኮና እንደለና vi kastar inte vår tid bara, ንጥቀመሉ ኢና ዘለና vi använder vår tid. ምክንያቱ ኣምላኽ ብዝበለፀ ንህይወት ክምህረና ዝኽእል Och det är för att det är Gud som kan lära oss det bästa i livet. መዝሙር ዳዊት 9 I Psaltaren 90, 12 i vers 12, ጥበበኛ ልቢ ምእንቲ ክረክብሲ መዓልታትና ክንቆፅር መሃረና det står, lär oss inse att våra dagar är räknade så att vi får visa hjärtan. መዓልታትና ክንቆፅር መሃረና እንታይ ማለት እዩ Vad menar han att vi ska kunna räkna våra dagar? ንመዓልትናስ ብግቡእ ፕላን ክንገብሮ መሃረና እዩ ዝብል ዘሎ Det här menar att vi ska kunna använda våra dagar på bra sätt. ይሲ ኣምላኽ ጥበብ ይበካ እዩ ንመዓልትኻ ከመይ ጌርካ ፕላን ከም ትገብሮ Gud ger dig vishet hur du kan förvalta din dag på bra sätt. ንመዓልትኩም ፕላን ግበርዎ Planera era dagar. ንሰሙንኩም ፕላን ግበርዎ Planera din vecka. ንወርሕኩም ፕላን ግበርዎ Planera din månad. ንዓመትኩም ፕላን ግበርዎ Och planera ditt år också. እዚ ኩሉ ክትገብሩ ግን Men för att ni ska kunna göra allt det här, ኣምላኽ ጥበብ ይህብ እዩ och Gud ger vishet för det. ራእይ ክህልወኩም ኣሎ Ni behöver vision för det. ኣምላኽ ጊዜ ሂብኩም ኣሎ Gud har gett er tiden. ንራእይኹምን ንዕላማኹምን ክትፍጽሙ ይሂብኩም ጊዜ Och han har gett er tiden för att ni ska kunna förvalta er dröm och vision. ስለዚ እቲ ክቡር ጊዜኹም ኣብ ዘይረብሕ ነገር ኣይተቐምጥዎ Så förvalta er tid på bra sätt. Kasta inte bort det i det som inte är bra. ጊዜ ብባህሪኡ ንሕማቕ ነገር እንድሕር ሂብካዮ ሕማቕ ሰብ እዩ ዝገብረካ Tiden i sin egen natur, om du förvaltar det i dåligt, den gör dig till en dålig person. ሎሚ ደኳትር ተባሂሎም ዝፅውዑ ዘለዉ De som kallas doktorer idag, ፕሮፌሰር ተባሂሎም ዝፅውዑ ዘለዉ de som kallas professorer, ኢንጂነር ተባሂሎም ዝፅውዑ ዘለዉ de som är ingenjörer, ካበኦም ኣምፂኦሞ ዝስም vart har de fått det här namnet ifrån? ጊዜኦም ንዕኡ ስለ ዝሃቡ Och det är för att de har gett sin tid åt det, ጊዜኦም ከዓ ከምኡ ዓይነት ስም ኣምፂሎ och tiden har gett dem det namnet också. ስለዚ ህይወትካ ነቲ ንጊዜኻ ትጎይ ዝመስል Så ditt liv ser ut till det du ger din tid till. ኣብ ጊዜኻ ለባንኩም I din tid var vis. ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. love you so much Jag älskar er. Shalom